Hej, jag heter Stefan Gadnell och du har hittat till Akvarellvänner. Här på kanalen delar jag med mig om målarfilmer, tips, kurser och inspiration för dig som älskar akvarell. Om du gillar innehållet jag skapar och vill stötta mig i att göra ännu mer, då kan du bli medlem i kanalen. Som medlem hjälper du mig att fortsätta skapa och du får självklart något tillbaka. Du får tillgång till exklusiva videor bara för medlemmar. Du får fördjupande instruktioner bakom kulisserna och bonusmaterial. Jag delar också tidiga nyheter, testar material och visar tekniker jag inte delar öppet. Och ibland får du se hela målningsprocesser, från första penseldrag till sista signatur. Vill du vara med? Tryck på bli medlem-knappen under videon eller använd länken i beskrivningen. Och du som använder iPhone eller iPad, öppna länken i Safari eller Chrome så fungerar det. Tack för att du tittar och för att du var med